Ja, 5 mil. Klart. Ja, ni ser hur det ser ut på de härliga stigarna. Ja, 1:10. Och kroppen har väl gått in i någon form av överlevnadsmod här nu. För nu är jag jävligt trött. Så ja, men jag har blivit lovad lite massage och kaffe och te och cola och ja, vi får se. Ja, tillbaks klockan, när fan blir det? 15. För en härlig solomil, häng med.